Dan före doppardagen. Dan före dan som är dan före doppardagen. Dan före dan före doppardagen. Ja, när jag tänker på dan före doppardagen. Dagen med en hel del julstök. Griljerad skinka, göra vitost, klä granen och slå in de sista paketen. Och fixa med det där sista inför julafton. Och så det där med uppesittarkväll. På radio och på tv. Minst när man satt och lyssnade på rimstugor och tittade på paketinslagning och pyssel på tv. Och så på radion vid torrslaget. Då stod ju Bertil Perolf vid havet utanför Visby och hade en av sina betraktelser. Och efter den, då kom det som P3 och P4 alltid spelat på julaftonskväll. Första minuten. Jussi Björling och den franska sången Chantique de Noël. Eller som vi på svenska säger, och helga natt. Ja, nej, nu ska jag ta och dricka min kopp te. Så till er alla, en god jul och ett gott nytt år.